Då ska vi ha uppgiften. Vilka koordinater har linjens skärningspunkt med y-axeln? Och y-axeln, det är den som vi har här. Det är y-axeln. Och skärningspunkten med y-axeln, ja, det ser vi är här. Och den punkten heter ju då, tittar vi, vad heter den på x? Jo, x är ju nolla och y är 5, 6, 7, 8. Det vill säga den punkten heter ju 0, 8 då. Och sen, vilka koordinater har linjens skärningspunkt med x-axeln? X-axeln har vi åt det här hållet och skärningspunkten med x-axeln hittar vi där. Det vill säga, där har vi 1, 2, 3, 4 och y är 0. Det vill säga, vi får den punkten till 4, 0.